Jajamensan, bandet rullar, Panda speaking. Klockan är 9.00 på pricken. Det är 14 minus ute. Jag befinner mig i Arvika, där bor jag. Och nu drar jag till Sunne. Jag ska se vad Sunne har att bjuda på. Förra veckan var vi i Torsby. Torsby imponerade. 5 av 5. Vad kan Sunne få? Det är svårt att få bättre då. Men vi får se. Dödens korsning, pest eller kolera. När man kommer hit, ICA BBB, mitt i Sunne, ja då vet man att man är i Sunne. Landmärke nummer ett. Det ser ut som Berra och de i sällskapsresan, Berra och Robban och Berra. BB, Berra och Berra. Vad är det för snack? Berra hem, Berra. Ja, tjena, tjena. Här står jag utanför det här stamfrändemonumentet som det heter. Det är ett monument då, som är rest till minne av dels de som invandrade till Värmland ifrån Finland. Det är lite skillnad hur man tar emot folk nu och då. Kommer finne hit och drog vi upp en stenjävel här. That's it. Det var i och för sig billigare än det vi håller på med nu. Nog om det. Ett fint monument. Örnen är gjord av Jussi Mäntynen. 1896 till 1978. Tänk om sol hade skenat här nu. Oj, oj, oj. Körkspetsen rätt upp där och vi glider in mot sagolika Sunne. Ja, förhoppningarna mina är ju gigantiska. Jag känner bara bra folk från Sunne. Jag har inte mött en dretstövel ifrån Sunne. Hur är det möjligt? Men jag hittar inget torg. Jag tycker det är svårt att hitta ett torg i Sunne. Fastighetsbyrån har vi där. Elon ljud och bild. Här har vi nya hembageriet, men det kan för fan inte vara ett konditori i det där. Café Olé. Ja, jakten fortsätter. Mot ett café. Coop. Apotek. Körv och glass. Sibylla. Körv, glass, hamburgare. Semla, kaffe på City konditoriet. ICA BNB. Ja, de har säkert körv och glass där då. Så nu står jag på ett jävligt bra ställe. Detta är detta törje alltså. Jag tycker det ser ut som en parkering. Vi går in. Bandet rullar, Panda speaking. Jag var jävla snuvig här nu efter semlan här inne på City konditoriet. Och så är väldigt, väldigt mycket florsocker på. Så jag fick ju vitt pulver i näsa. Såg ju för jävligt ut, och jag satt där inne och hostade och snöt mig. Det rann ur öga. Jag vet inte om de tänkte att, jaha, är det corona eller är det kokain? Men annars var det helt okej. Kaffe och semla. 53 spänn. Semlan var ju... på en skala 1-5 så var det väl en 3 ungefär. En helt vanlig god semla, inget märkvärdigt. Kaffe, Löfbergs, världsklass. Dricker man hur du vill. Idag tog jag bara en kopp. Jag hade säkert tagit 2 om inte jag hade fått den här allergichocken med vitt pulver i näsa. Typ i storstad. Stöppljus. Det har vi inte i Arvika längre. Jag byggde rondeller överallt, men här har vi stöppljus. Det är inte bra för nerverna, äntligen. Bandet rullar, Panda speaking. Nu är jag här på en parkeringsplats utanför, ja, inte mitt i, jag vet inte vad det ska kallas. Jag har kommunhuset där. Men det är den här kiosken, grillkiosken. Jag fick en déjà vu. Förr i tiden när man var spelade hockey här som pojk och junior, så stannade man ju alltid här. Och handla proteinrik mat.
hamburgare och strips var det ofta. Och på den tiden inte fanns kebab. Så här, hamburgare och strips. Sen fanns det även en kiosk här har jag för mig. Men vi valde alltid den där. Och det är väl därför den har överlevt i alla år. Och när Arvika HC inte stannade där, då var de tvungna att lägga ner. Kommunhuset. Maffigt. Så var med den saken. Som sagt, jag fick ju hockeyminnen. Så nu måste jag åka upp till hockeyladan och kolla hur det ser ut där uppe. Om man hittar den. Det är jävla stort i Sunne. Bandet rullar, Panda speaking. Jag befinner mig här nu i Sunne utanför deras islada Helmia Arena. En gång i tiden var jag här och spelade hockey. Jag tror faktiskt aldrig jag förlorade en match här. Det var ju så att det var klassskillnad mellan Arvika och Sunne. Men det där ändrade sig. Ungefär när jag slutade. Men ja, jag var här också och tittade på hockey. Det var väl ännu längre tillbaka. När Arvika HC hade sin storhetstid i slutet av 80-talet och början av 90. Då var jag AHC bra och spelade kvalhockey mot Rögle och sånt där. Och Rögle är ju Sveriges bästa hockeylag för tillfället. Och Arvika kanske ett av världens sämsta. Saker händer. I alla fall, vi var här och på läktaren när jag var här och tittade på Arvika HC mot Sunne IK, tror jag det heter. Så var det någon som i Sunne, tror jag. Nej! En AHC-spelare som lyfte upp pucken, sprättade upp pucken över lamporna. Och hon kärringar här bredvid då. Hon jublade till hon där Sunne-kärringar och skrek: "Oh, du spelar basket! Basket!" Har ni hört ordet basket förr? Jag menar, vi bor på andra sidan Fruktstadshöjda och vi säger inte basket. I Arvika säger man basket. Vi är ju lite mer så vi är. Men här är basket. Och basket, det var roligt. Det var höjdpunkten där matchen. Jag tror Arvika förlorade med 2-1 också. Jävla skit. Ooh, vi spelar basket! Bandet rullar, Panda speaking. En liten hemlis. Ni läste kanske NVT igår om att Fimpen Eklund har varit här. Säsongen 99-00, Sunne storhetstid bland annat. Och han och Pelleborn var ute och svirade lite efter en förlust förmodligen. Och det var ju rabalder på ett uteställe stod det. Och han var tvungen att fly hem. Ja, de sakerna stod i NVT. Jag kontaktade Fimpen och ville veta från vilken krog flydde du och hur flydde du. Så jag har fått reda på vartifrån det var och det ska avslöja om ett litet tag. Fan, jag älskar ju mitt nya jobb alltså. Heltidsanställd på YouTube. Min egen YouTube-kanal då. Det är roligt. Det blir mycket jobb och mycket timmar och sådär. Det är sämre med betalningar, men det är... Pengar är inte allt. Det viktigaste är att man trivs. Shangri-La. Heter det så? Shangri-La. Jag trodde ju att det var en könssjukdom, ja, men det är ju... Det är ju damunderkläder, bland annat. Här kan man ju stå och ha det mysigt. Vi går in och kikar. Sunne är ju lite mer som en... Som en storstad. Och då menar jag, det är inte en stadskärna med ett torg och alla affärer runt, utan här är det lite utspritt. Lite stadsdelar här och där. Det blir lite rörigt för mig, men det var ju, jag tycker det är mysigt också. Thai food. Sabarikap. Så fick det bli. Goodie, goodie. Bandet rullar, Panda speaking. Jag har nu fått in lite mat här. Det blev thai-buffé i Sunne. Solen kom ju, och då blev man ju sugen. Mm. Riktigt bra. Det är gött, det smakar gött. Här. Tror jag är kyckling. Inte lika god. Men jag äter upp ändå då. Min mamma lärt mig.
Ja, det här är inte så roligt att se på kanske, men jag kör in med detta så ses vi snart. En minut senare, borta. Ny portion. Nu kör vi. Mm. Gött. En minut senare, borta. Nummer tre. En minut senare, borta. YouTube, panda face. Tack så mycket. Hej då. Här börjar vi dagen idag, på City-konditoriet. Sen fick jag massa tips om att jag skulle äta där. Restaurang, City. Jag tyckte det var lite för nära, så jag var tvungen att se något annat. Men här ska tydligen vara ruskigt bra. Vissa åker från Arvika bara för att äta där. Vissa är inte kloka heller. Ja, men jag har nog inte så tokigt BMI ändå. Bandet rullar, Panda Speaking, jag står utanför Coop. Här har de en specialitet som heter mjuklass med kurv. Jag är jävligt mätt, men jag ska ta en ändå. Tjena! Avstängd upp. Det var ingen kurv. Mjuklass med kurv. Titt, där sitter då. Självaste Selma. Sibylla och Selma. Det är två fina kärringar då. Om jag någonsin blir staty, då vill jag också sitta utanför ett hamburgerhak. Det är gött att ha fönster där uppe i ögonbrån. Här har vi Kvarngatans pizzeria som tydligen ska vara fruktansvärt bra. Typ shalomklass. Kolla, kolla. Nybygge. Hopp om liv. Sunne bygger. Sunne expanderar. Sunne växer så det knakar. Fan vad fint att se. Lillos, de som ska bo här. Kan man springa dit. Vedungspizza. Kan det bli bättre? Bandet rullar, Panda Speaking. Nu har jag smugit mig in här på en grusväg som är runt Selma Spa, heter väl det här anläggningen. Starkt jobbat, Sunne. Grymt bra. Jag är så avundsjuk på det här. Fy fan. Bandet rullar, Panda Speaking. Här inne var det Fimpen fick en pilsner i huvudet. Och han vart jagad härifrån, va? Ifrån Värmlandspojkarna. Med flanellskjortor och skägg och fan vad de hade. Det var inte lätt att vara värmlänning. Nej, värmlänning var lätt. Det var inte lätt att vara stockholmare här. Och komma hit och fimpa upp sig. Jag ska visa er vart det hände. Det här är viktig dokumentation som sker just nu. På den här kanalen som heter PF Media. Ni får gärna följa kanalen. Då trycker ni på subscribe här nere. Ger en tumme upp eller tumme ner. Det spelar ingen roll. All feedback är bra feedback. Nu går vi in här. Det är stängt nu då. Men här inne var det pub. Och det är fortfarande lite pub. Så här inne. Här fick Fimpen en pilster i huvudet. Det var ett jävla hallabaloo. De var tvungna att fly ut här. Här sprang han Fimpen. Och jag vet inte hur det gick till. Men som tur var. Så hade någon av grabbarna i Sunne sin bil här. Jag tror det var Pelleborn. Så Fimpen slänger sig i, inte in i bil, utan i baklucka för han sitter. Och de drar iväg utan bara fan. Och hemåt då, bort på ishallen och in i, låst in sig i lägenheten där borta där Fimpen bodde på den tiden. Men det här är ju nästan preskriberat. Det är 21 år sedan. Vilken himla fin välkomst han fick hit. Till sagolika Sunne. Det är inte lätt att vara Fimp. Bandet rullar, Panda Speaking. En liten sammanfattning av dagen i Sunne. Den började i moll och slutade i dur. Jag kom hit i gråväder. Inte människor ute. Jag knappt såg den vackra utsikten som fanns här. Jag fick lite mat. Molnen försvann. Nu är det klarblå himmel. Sola värmer. Det är 6 minus bara ute nu. Folk är trevliga.
Det var det härligt. Så från att Sunne började dagen lågt på en 2 i betyg har det nu kommit upp till en 4. Kanske vi kan snubbla över till en 5. Ja, det gjorde han där. Tack för att ni tittade. Subscribe, gilla, sprid kanalen. Gör allt ni vill. Och Gud var med er.